har vi dock igen då. Stefan Andersson. Som ligger på sjukan. Jag hoppas han dyker upp här snart. Han får en prenumeration på MCM som lite plåster. Sen har vi på nionde plats. Raivo Estland. Åttonde plats. Det går bra kört. Kim Blåtiran Proppen Karlsson. Han är också från Aurora. Vi har på sjunde plats Bengan Bengha. Han har smitit hemifrån. Nu blir det party. Sjätte plats. Har vi någon som heter Olle? Tyvärr så gick det inte som jag hade tänkt. Femte plats har vi Christian Lank. Fjärde plats har vi Carl Pickla, Kärnetaja MC. Tredje plats, det här tar emot alltså. Så in i helvete, jag tror jag hoppar över tredje plats. Men det är den här Fylljocke. Vi säger läcker. Jag är ett bitter. Men jag har ont i tån. Han ska få en MCM-prenumeration, Bullfighters eller presentkort och pengar och pokal och medalj. Slå han Olle? Olle läsk. Jocke, det var inte menat så. Eller hur? Tack, tack, tack. På andra plats har vi Ragnar. Han får också lite grejer som Bullfighter, Spinning Wheel, MCM och pokal och peng. Och lite Lacho live. Det var gud. Det är någon som har... Det är någon som har lyser på en bil. RMX054. Vet inte vad det är för bil. Ja, sen har vi på första plats. Har vi den här återkommande Sigmund Osten. Han får lite gott i gott grejer. Acke grejer, ESR, jättepokalen, pengar, handtag av ESR, Bullfighter, MCM, Spinnewee, pokal, fet pokal. Har du fått ihop någon halu än? Vad sa du? Ja. Så backar vi bandet lite grann. Vi har en annan rolig grej. Vi har ju kört en liten best in show. Och... ta fram. Det vi då kom överens om... Åka på bakhjulet nästan hela vacken. Det gjorde Hanne. Det här är så best in show.
On the back wheel all the way. That's good. Ja, det var alles. Så nu är det rock'n'roll hela natten. Vi har tur med vädret i alla fall. Än så länge. Så, kör så ryker. Tack så mycket. Hej.